Hej och välkommen till ett nytt, det är ett bra avsnitt idag. Vi ska ut, vi ska resa. Som ni såg på förra vloggen så har vi bromsat bilen hos André. Den gav effekt, den fungerar. Så nu ska vi fara och testa den. Och första testet, det blir att fara över till moderlandet Finland. Nu ska vi över och bara se ifall det levereras så bra jävla stämning som de säger att det ska vara där på en tävling. För vi är på väg på MLV Drift Challenge som är typ en av Finlands största bara enskilda tävlingar. Det är bra pengar i prispotten och det är jävligt nice. Vi har precis rullat fram till hamnen i Holmsund, så nu ska vi hoppa på båten bara den kommer hit och så blir det jävligt god stämning. Hey boys. Man tycker det. Tjena, vi är taggad. Mustaschen, färdigtrimmad, färdigtrimmad. Det här är ju Du smälter in i finska landskapet. Ja, finnar brukar gilla mustasch, så det här är ju första gången André far till Finland den här veckan. Ja, den här veckan, ja. Precis. Det var förra veckan var det. Ja. Business, we are business. Hoppa bara här. Här ska vi. Det här är bra. Prinskorv och strips. Ja. Är det som är livet? Det är roligt för pappa säger det här är bra innan man ens äter och bara druckit öl. Och lite chips. Jo, jag sa att du ska ha det, så då vart det så. Ja, precis. Lite lättsalta. Det är fan underskattat med riktigt så vanligt lättsaltade chips. Kittos. Ja. Fin idé liksom. Jag vet att det blir fint på kommunens mark. Han har bara kunnat låta sig och sen han fortsätter med det. Vad säger du? Vad säger du? Jag säger gul, lång drink. Jag vet inte vad det är för smak. Det är ju så Fanta. Ja, det är Fanta. Ja, men jag tror den är ganska god. Men Fanta är ju god. Den blåa är inte så god. 4-5. Ja. Så, nya kepsar finns i lager. Alla ordrar fram till 27 juli har chans till ett PS5 som ni kan få. Som vi ger bort till en av alla som köper merch på våran sida. Gäller alla merch på hela sidan. Varje plagg ger en chans till att få ett PlayStation 5. Otroligt kul. Nu tillbaka till videon. Ja, nu har vi kommit hit. Tog längre tid än vad vi tänkt. Men du, ja, vi har svängt åt rätt håll. Underbart. Nu ska vi bara försöka hitta Jocke. Fueled by friends. Skoj. Fan, har vi Jocke då? Är det klart snart? Nej. Nej. Jag var inte med på paraden för jag sa det. Jag har ingenting att representera. Nej. Jag fick inte med mig blanksen. Fan vilka 2 timmar ni var och åkte då. Ja, men det var... Bra att jag var bada. ju 120 hela vägen och inte 80. Så det tog lite längre tid. Och sen då stannade vi och käkade också. Och så sen står ju skyltarna på finska. Det var nog där det låg mest i. Så, vi har äntligen tagit oss fram. Vi är framme i Hyvinge vid deras rallycrossbana som är ombyggd för drifting. De asfalterade för över 1 miljon i fjol och fick det riktigt bra. Vi har precis käkat finsk frukost. André kan visa här. Det är smör, det är ost, det är skinka och kurku. Ja, så det är surgurka. Så det är fan premium. Nu är det fri träning och typ driftbärs fram till klockan 12. Sen då börjar våran som tävlingsdel av dagen. Men vi ska testa bilen och se hur utväxlingen och så stämmer. Vi har ju med oss en till diff, men jag tror inte vi kommer att byta diff. Men jag vet inte. Ska se ifall Andrea mappar bilen bra. Vi har kurku i magen. Det finns vatten. Det kommer bli extremt varmt. Ja, så vi gör väl bara
lite frikörning och se hur utvecklingen passar banan. För den är snabbare än vad jag trodde att den skulle vara. Betydligt längre överläggning. Mellan de 2 sista. Görgött. Första varven ut testade var väldigt mer... Ja, bilen fastnade inte som jag trodde att den skulle göra. Så, men vi har fått några varv. Så kommer det bli skoj där. Nu ska vi bara träna mer. Jocke ska vinna träningen. Ja. Ska vinna träningen. Nej, men det var svinkul bana. Alltså svinkul. Inte powerpark med olika beläggningar upp och ner. Och Nej, men det är ändå att den är lite lynnig. Alltså det känns inte som att det är riktigt jämnt fäste hela vägen. För jag var ju ut med ett bakhjul där i, som upp mot vallen. För det är att då vill man ju ta ut så mycket man kan. Tar man ut för mycket så nyper böjen så jävla fort. Så då måste man typ krabba i sidled för att ta zonen. Och det är lite svårt. Så det är lite grann det där placeringen från tredje zon upp till där den nyper vänster. Och då placerar han rätt där, inte för mycket vinkel från början, och så att man bara kan hålla jämn vinkel hela vägen. Vitosklipille. Ja siellä vitosessa ja loppumutkassakaan ei vaadita mitään älytöntä kulmaa enää. Et siellä tulee vauhtia niin paljon ja se on niin loiva. Again, and don't do the burnout. Yes, exactly. So when you have done one area of the track at the entry. But then at the end, at the latter half of that corner, you will have the first clipping box. And also, if you go to the edge of the track before number 3, it will enter the edge of the track. But this is the one that we found out last year that will. Säger vi efter förarmötet nu då? Ja, det är många ord som vi inte kunde. Men sen hade vi lite engelska så då kändes det bättre. Nej, men det är väl ganska straight på. Köra hårt, träffa zoner, inte göra dumma saker. De har ett lite annat kvalsystem här så att alla kvalar först en gång. Sen topp 10 kvalar inte igen utan de är redan topp 10. Så då får från 10 till, jag tror det är 20 eller 21, då får de slåss om de sista platserna. Så viktigt att göra ett bra första kval. Många. Ethanol or? Yeah, ethanol. Okay. So It's like quite slow. because Quite low. when you have the good ECUs and everything, you can run so much compression in them and be safe. Yeah, and like good ECUs and like the ethanol also allows quite a lot of. Yeah. Det är jävligt litet att fylla. Hej! Nu ska vi skjuta på folk. Han var bra med power där. Bra. Du ser genast mycket piggare ut. Ja, jag gör det. Skjut med ansiktet. Ja, gör det bara. Oj, jag har skjut under nacken. Oj, jävlar. Så, träningen avklarad. Det är varmt här. Extremt rolig bana.
svårt att göra initieringen riktigt proper, men vi håller på att lägga på nya däck, det är dags för kval. Torka av bilen så den ser respektabel ut och så ska vi fara ut och leverera. Med tanke på att det här kvalet var lite annorlunda jämfört med det svenska, för efter första kvalrundan så topp 10 blir placerade då 1-10. Sen då får resten slås om 11 och neråt för topp 16 då. Så kvalar man dåligt får man köra en gång till, kvalar man bra så sitter man säkert. Taipale maanumerolla 15 joutuu keskeyttämään tämän päivän kilvan valitettavasti tekniseen vikaan tässä kohtaa. Annetaan tsemppi aplodit sinne myöskin Taipalmaalle. Tämä päivä on hänen osaltaan valitettavasti paketissa. Mutta nyt on isot odotukset. Täällä on Hyvinkään nimittäin hurrannut siihen malliin tälle kaverille, joka on tulossa tuolta, eli Jim Olofsson. BMW E30 numerolla 563 ruotsalainen herrasmies. Ja mistä minä tiedän, onko se herrasmies, mutta mies kuitenkin, ei muuta kuin veto ja katsotaan. Touch and go. Ykkönen löytyy kyllä nätisti ja täällä on vauhtia ja tullaan aivan sukka niin syvällä lattiassa kuin pystyy olemaan. Siitä hyvän näköinen puolivaihto. Löytyykö kolmonen, menee ehkä jopa vähän pitkäksi, mutta nelonen löytyy ainakin. Mites vitonen? Hoijakkata. Mites Hyvinkään? On kyllä rajuja kavereita nämä ruottalaiset. Tosta kun lähdetään katsomaan nyt sitten screeniltä vielä uusintaa. Siitä ykkösklippi läpi. Kakkosklippi nätin näköisesti. Kyllä se sieltä kuulkaa kahmiin. Kolmonen, ehkä karva mennään tuo kolmonen menee liian pitkälle, mutta sitten nelonen taas löytyy hyvin. Ja onko niin, että vitonen menee, no joo. Mitäpä minä tässä nyt arvostelemaan ketään yhtään mitään, kun minä mikään tuomarikaan ole, mutta jonkun näköinen kuitenkin. Ei siinä mitään, otetaan Olofsson sieltä haastatteluun. Hi Tim, can you tell me what is going on through your mind? Are you happy with the first run? Not so happy. We did a couple of small mistakes, but I think we had the line a little bit. But hopefully it will sell some scores so we can go through to the top 10. Yeah. So how has your morning started? Yeah, it started really good. It's really fun track, and all the Finnish fans, it's awesome. It's a blessing to be here. I'm really happy. Thank you, Tim. Thank you. Ja siellä heilahtaa kädet ja lähdetään tulemaan. Olofsson liidissä, Chasessa Koskela. Örroto aika, kun Koskela ottaa liian ahnaasti tuon entrin. Nyt ei tarvitse käytännössä tässä kohtaa, kun Olofssonin ajaa, vaan hyvän näköinen ja varma ajo sinne loppuun asti. Kyllä Olofssonillakin mennään aika tuota reunoja pitkin, mutta mahdollisuuksia kuitenkin on. No mutta Koskela lead, Olofsson chase. Ja Hasson ei nyt lähdetään. Koskela vetää vehkeet poikittaa, jättää kyllä todella vajaaksi ainakin tuon ykkösklippin, mikä on Vaskanen ykkösklippin. Sen jälkeen automerkki sitten kakkosklipille ja nyt on Olofssonilla aika yksinkertainen duuni tai jopa vaikeakin tuolla perässä ajaa. Sen verran hitaasti Koskela ajaa tuon ykkös-kakkosklipin, että Olofssonilla tuli jo vähän hoppoa siellä lyödä jarrua sitten kolmosklipille. Tim, can you tell me what is going on through your mind? How was it to chase Olli? It was really good. I think he was faster through the first corner, so I just hooked up behind him, and he had a lot of angle into zone 3, so my car just wouldn't go because it wasn't the pace I thought he would have. So it's a bummer, but it is what it is. But he's a really good driver that has a good flow in the driving. Thank you, Tim. Thank you. Ja sitten nappastaan täältä. Kyllä tämä on one more time, eli otetaan sama pari vielä uudestaan, annetaan raikuvat aplodit. Olofsson liidaa. Koskela chasinä seuraa. Sieltä lähdetään liikenteeseen. Olofsson edellä saa todella hyvän näköisen äänen. Katsotaan pystyykö Koskela vastaamaan tuohon vauhtiin. Kyllä pystyy, elää vienyt sitä liian pitkälle ja nyt on Koskela hyvän näköinen menikin niin myöskin Olofssonilla.
Kyllä mennään sitä aivan lajitteluajolinjaa tuossa tällä hetkellä. Pieniä vaikeuksia siellä on näköjään Koskelalla handlata tuon auton kanssa, mutta ei se mitään. Oi, on hyvän näköistä. Näyttää peukut ylös ja heilauttaa käsiä, sitten lähdetään liikenteeseen. Ulosonilla oli reaktio ainakin pikkasen nopeampi kuin nyt sitten Koskelalla. Ei mutta kun Kampe. Pelastuuko? Avina Koskela pelastaa sen jotenkin. Ei kauhia ja sitten tulee osuma. Herratun aika mihin kulmaan löi Koskela Kampe. Tim, can you tell me what happened? What was going on there? I didn't see, so you have to tell us. He over-rotated in the first corner and that messed up all my line. And I was like, okay, he's still going. So, okay, try to do some proximity. And then when I did the transition, is just like breaking up. And I was like, oh, fuck. And then it was touching. It's so a bummer. It feels so sad because I know the fight can be so good, but now it's this sucks. Yeah, thank you Tim. I will interview Olli. Noni Olli, nyt siellä sitten mentiin eikä meinattu vähän isommassa kulmassa. Joo, täällä on näköjään se kaverin osia mun autossa. Mites joo? Jim Olofsson! Ja kiitoksia Koskelan Ollille. Jim Olofsson. Smällen tog ganska bra på sidan här. Ja. Så tror jag är lugnt. Så vi stripar där och så tejpar vi bara. Du kan ju dra någon till skruv här uppe bara för säkerhetens skull. Och så någon till här. Så, den mest stökiga topp 16 jag någonsin har kört. Först körde vi, gjorde en okej lead, dirt-droppade ett hjul, han körde av. Blev 0 för han. Sen då var det min tur att vara bakom. Då när vi kom in i tredje zon släppte jag ner den för långt för att han körde mycket långsammare än vad jag trodde. Och så fick jag inte igång bilen. Så det var pop. Och sen då blev det dags för andra svängen. Gjorde jag ett medium bra lead, eller ganska dåligt lead, men det blev en lead med poäng. Sen han gjorde sitt lead, typ överrotera i första och så hamnade jag bara på fel linje och så blev det skitstökigt och så var vi ihop. Det är så jävla onödigt. Men vi håller på att sätta ihop den så är vi redo för topp 8. Mötte kvalettan då Ville. Så hade vi tänkt plocka ut han, tanken. Är kabeln i den undre? Lilla. Nej, det är ju hända. Det kommer hända igen annars. Nej, men vet. Du vet trycken inte än. Börjar du sänka ner igen? Men jag vet inte. Ja, precis. Det är... Kabeln till tillslaget till startmotorn har ju hoppat ur. Precis när de ropar utåt. Ja, exakt. Så vi fick inte dit den. Det är så flatstift. Egentligen ska man inte ha flatstift på tillslaget. Den ska vara en ringkabelsko. Men jag tryckte dit kabeln nu, han startar och kabeln hänger lös. Han får inte kärringstoppa den bara. Tässä on kyllä semmoinen Titania taisto myöskin. Suomi vastaan Ruotsi. Sieltä lähdetään liikenteeseen. Kaukkonen, Lida, Olofsson, Chase. Kaukonen ottaa näköisesti tuossa ainakin tuosta Stappen. Ai, kattokaa Olofssonia. Ja siellä tullaan lähelle, tullaan Olofssonia ahdistaa, kun Kaukonen joutuu painamaan kuin vimpattu kaasua. Herratun oika tämä kaksikko tarjoilee. Meinaako Kaukonen ottaa vähän pitemmän matkan tuolta vai mikä tuossa on kumminkaan? Ei kattu tulee niin se. Ei sieltä se lähtee kyllä, se ottaa vähän kauempaa vauhtia. Nyt selvitellään, onko se Olofsson? Onko ne vielä Kaukonen, kun Kaukonenkin tulee.
Kaukonen hyökkää. Olofsson ajaa hienosti tuon ykkösklipin. Niin myöskin kakkosklipin. Nyt pitää Kaukonen pikkasen vielä lyödä puita tuonne koneeseen ja Kaukonenhan lyö. Olofsson tekee hyvää työtä. Kaukosella pieniä hankaluuksia siellä, mutta nätin näköisesti tullaan. Tulee lähelle kyllä. Hyvinkää. Nyt tarjoillaan kotikatsomaan tänne Hyvinkäälle paikan päälle kyllä sellaista herkkua. Tim, you guys are amazing. That was just crazy. Yeah, we have big problems with the clutch. That was I didn't catch up with him before soon too, and it's hard. But we're trying to give everybody a show and keep it on the door. So I hope we can continue doing this today. Yeah, and hopefully if you win, you will get your car okay, because now it's sounding some odd noise. Nah, the odd noise is the Gear-Motor gearbox here from Finland, the best shit you know. So, but it has a hard time just now, so we will keep it going. Thank you, Tim. Thank you. No? Yes! Congratulations! Oh, podium today. Oh, yes! Oh! I satan, Jimmy Olofsson! Nu är vi tillbaka. Ja, den Nu är vi här topp 4. Du var arg. Ja, jag var arg. Tur att jag inte hade in-car camera den gången jag körde mot han i topp 16. Den andra gången när det blev dåligt. Helvetet vad jag var inne i bilen. Men nu känns det bra. Nu ska vi se vem vi möter i topp 4. Ja. Men kopplingen tar bara längre och längre ner så att jag har något strul med någonting. Eller den tar bara väldigt långt ner nu i alla fall. Så, men vi fortsätter köra. Nu ska vi se vad... Ja, nu fungerar startmotorn igen. Den dog precis innan. Ja. Kumpi olisi menossa finaaliin ja kumpi pronssifinaaliin? Kyllä varmasti saadaan finaalistakin jännittävää, pronssifinaalista myöskin, kun katsoo näitä kuljettajia, ketkä niistä paikoista taistelee. Olofssoni vähän nokahtaa tuossa lähdössä, mutta ei ne mitään haittaa, Strelkovi tulee aivan sinne kylkimyyriin kiinni. Olofssonilla hyvän näköinen rajalinja tässä edellä. Strelkov tulee, oi! Siellä otetaan vähän etukulmaa kyytiin, mutta se ei vetoa haittaa kyllä yhtään. Tuohon aikaa. Oi. Tässähän toisaalta toinen kavereista tämän aiheuttaa tämän tilanteen, mutta siinä ei sen ison. Strelkov liidaa, Olofsson siellä Chasein paikalla. Strelkovilta hyvän näköinen ajolinja ainakin, mutta Olofssoni tulee totuttuun tapaan aivan sinne takakonttiin kiinni tuossa kakkosklipin pointilla, kolmasklippi, nelosklippi. On kyllä tasaisen upeaa ajamista molemmilta. Oi voi. No yleensä. Okay, Tim, what happened there? You took 5 minutes and now it seems that the car is likely okay. Yeah, he did hit me in the transition because he did have really good proximity, but it was, he did bump into me, so we wanted to check the radiators and everything, and I have no rear end left also. So it's a very challenging competition. The car is all bummed out, and if we got another run, we have mended the car so much, so we have no tires left. So, but we have one that's not so bad. So hopefully one more time. I wish you the best luck, Tim. Thank you. Thank you. Topp 4 mötte en som är under Kevin Pesurs flagga ifrån Estland. Sjukt duktig kille. Han hade mycket bättre prox på mig, men han var lite för ivrig, så när vi bytte håll så då fastnade våra bakdelar ihop och det blev inget bra, för det började på leva om som fan in i bilen för att det tog fast så jävla mycket. Så nu ska vi bara byta däck, ska vi köra final. Tror du det? Ja, men det är ju åt samma, för de är bättre än de som är på. Ja. Begagnade däck i finalen. Vi har inte lagt om för jag har kört in i grejer. Jag blir påkörd. Men det luktar skärgårdsbuffé. Falk vastaan Olofsson. Tämä on tämä finaali. Ai. Falkki ajaa aivan töistä tuonne ulos. Nyt Olofssonin tehtävä on ajaa puhdas ajo itselleen täysin, koska
Muuten tulee ahdasta ja Olofssoni tekee työtä käskettyä ja vilkuttelee vielä tuolla ykköstä ja etosormea. Oi. Ollutkaan, eli ensi viikon loppuna RX Mastersia ajetaan täällä. Voi ajaa. It was his fault. He crashed, and now he has 5 minutes to replace the same tire to the same wheel, and he will try to do it. But we will wait. Okay, so you can change tires on the 5 here in Finland? No, you can't. You have to use the same tire and the same rim if it's your fault. Okay, that's different from Sweden because we can't change any tires on the 5 minutes. Never. Yeah. But now we will wait. So they need to go to the tire machine and. Most likely, yeah. Okay. So it's. I wanted to drive with him. I wanted to do the proximity. Yeah. Not like this. Ilmaa kättä yhteen. Nyt pitää tsempata palkkia maaliin asti. Olofssoni saa hyvänäköisen linjan tuohon ykkösklipille. Samalla tavalla mennään kakkosklipille ja kyllä palkki tekee työtä käskettyä niin kuin pitääkin. Ajaa aivan kiinni, liekit lyö kun mennään Pyroman klippipointin ohitse ja nätti ja ajaa palk tänään. Hyvinkää! Tim, you have had amazing day today. You got 87 points from qualifying, and then now we are on the final, and it looks good. Yeah, it looks good, but I didn't want to win this way. I want to do a proper battle, but I think I had so much luck because the rear end is just like, it's like shaking a can of nuts. It's just like scrambling all the way around. So I was like, keep it safe, keep the car going, and I think we got there. Yeah. And what do you think of our audience? Have you enjoyed here in Finland, in Hyvinkää? Yeah, it's been awesome. All the years I've been doing competitive drifting, this is like the top 4 event of every event I have ever done. So it's a really good crowd, good organization. The driving is awesome, and I'm just really bummed that he had some bad luck on his lead run. Hey Jim, is there anyone you would say thanks to? Sponsors, family, team? Yeah, I want to say a big thank you to all the sponsors that bring me here, especially Payback, and to the guys at home som kollar. Jag älskar er allihopa. Sandra, jag älskar dig också. Så tack så mycket, så kommer vi hem. Det blir räkfrossa på vägen hem. Thank you, Jim. Thank you. Det är någonting som är löst där bak. Jävlar vad det klunkar i böjarna. En bärarm eller en drivaxel, någonting bara klunk, klunk, klunk. It needs love. And the winner is Jim Olofsson! Grattis Jim Olofsson! Congratulations! Ja sieltä vielä sitten totta kai pientä kuplivaa saman tien. Nyt jengille katsotaan mitä täällä tapahtuu. Nyt laitetaan vähän isompaa pystiä. No, aivan oikein. Annetaan vielä kerran roikuvat aplodit kaikille meidän tämän päivän voittajille. Kiitoksia tuhannesti tästä päivästä. Tää on ollut aivan mahtavaa. On aina siistiä olla täällä Hyvinkäällä ja kyllä ihan huippuyleisö. Kiitoksia kaikille. Antakaa yleisö itselleen myöskin raikuvat aplodit. Tää oli aivan loistava päivä ja sieltä lähtee. Fram med tejpen. Little bit compact. Yeah, it's compact. It's sad it has to be like this, but it's a good day. Yeah. What a rare diff you have? 210. 210. Yeah, 210. Yeah. From E28. Yeah.
Tjenare! Nu blev ju inte det här avslutet vi ville ha. Vi hade en malfunction på ljudet. Vi har haft väldiga strul på det, så vi behöver investera i bättre grejer. Likadant som bättre in-car-klipp, mer GoPro-kameror. Men det är investeringar som kommer. Men hur som så vill jag bara tacka alla er som har kollat på den här videon. Tacka alla våra underbara sponsorer som gör det här möjligt. Alla från Payback, J-Spec, Royal Parts, Evo Byggtem, alltså Kusakoski, Simpson, Roadaware, Iceman Solutions, alltså ni är så många. 360 motor, Nordmark skogsmaskiner, Stellan Olssons åkeri. Alltså det är så otroligt tacksamma att vi kan få den hjälp och det stöd vi har för att göra det här möjligt. Men nu ska vi försöka ta vara på det här, ladda inför nästa grej som händer, som är bilträff på Arctic Clean, som blir nu nästkommande helg. Ni ser det här kanske på torsdag. Men hur som, tack så jättemycket. Sen vill vi tacka alla er som har valt att bli prenumeranter på sidan, som kanske inte vill köpa merch men ändå stödja oss. Så finns en knapp här nere i hörnet för ni som vill vara det. Massa olika priskategorier. Vi är så otroligt tacksamma för allt stöd vi får. Nu hörs vi sen. Tjena. Tja.